Det här är cateringsoppa och jag häller nu i buljong i den för att den smakar absolut ingenting. Men jag fattar inte vad det är för någonting. Det är soppa eller? Ja, jag vet inte om det här är en gryta eller en soppa riktigt. Tja. Vad bra att ni kommer. Är det din kväll idag? Ja. Bra jobbat idag allihopa. Jag räcker med en slag. Vilken fin mat du gjort. Vad är det för soppa? Gud alltså, det ser inte gott ut. Har du gjort den? Nej, jag dementerar all inblandning. Kajsa ska ju vara bra på mat, alltså. Det är ju hennes intresse där. Va? Men hon sa ju att det var cateringsoppa, men ja, man vet ju aldrig där ju. Men det var ju hennes kväll, så vi kör på det. Är det någon som smakar på soppan? Nej, det är ingen som vågar. Nej, ingen som vågar. Varsågoda. Skål för dagen, vad duktiga vi har varit. Skål. Kajsa Bergqvist.